renovering på slottet. Där materialet uteslutande består av våra egen odlade och torkade snittblommor. Och den här utställningen har jag gjort ihop med ett gäng superduktiga florister och även mina trädgårdsmästarkollegor här på plats. Visningar varje dag klockan 13 på vardagar och 13 och 14 på helgerna. Ni kanske har märkt att torkade blommor har varit supertrendigt ett par år här nu. Men jag ser det ju faktiskt mer som en del i vårt hållbarhetsarbete också. Och inte bara som en trend utan som ett sätt att anpassa sig efter säsongen. Och faktiskt använda det som vi har och som vi kan odla i vårt land här. Nu har ju frosten tagit de flesta färska blommorna och då känns det naturligt helt enkelt att gå över till det torkade. Och det är ju inte så att torkat behöver vara tråkigt och brunt utan det kan ju vara ganska mycket färg i torkade blommor också. Som den här rispen eller etenellerna till exempel. Sen kan det vara vackert att kombinera det med lite det torkade ormbunkar här. Det är en örnbräken heter denna som växer vilt i skogen. Och hela det här tänket kring snittblommor och miljö, hur man kan odla och arrangera snittblommor på ett miljömässigt bättre sätt, kommer vi att starta en utbildning som handlar om just detta till våren här på Gunnebo slott. Den börjar 1 mars och den är fullbokad, den blir fullbokad direkt. Så det finns ett väldigt stort intresse för detta, vilket jag tycker är jätteroligt. Om man blir lite sugen på att torka sina egna blommor hemma nu då så kan jag ge lite tips. Och det första man kan tänka på då är att skörda blommorna en solig dag eller åtminstone när det är uppehåll, gärna mitt på dagen. När nattfukten har torkat upp lite grann så skördar man dem, buntar dem gärna med gummiband för att när blommorna sen torkar så blir ju skälkarna lite smalare och annars är det lätt att det faller ur om man binder med snöre. Så gärna gummiband tycker jag är praktiskt. Så hänger man upp dem någonstans där det är varmt och torrt och god luftinomströmning. De brukar torka på ett par tre veckor, de flesta sorterna. Ska man sedan förvara det länge så är det bra att packa ner dem i lådor till exempel så att de förvaras mörkt. För solljus kan ju bleka blommorna på sikt där. Och sen kan man ju använda dem då och arrangera och göra kransar eller buketter eller vad man vill när de är torkade. Här har jag gjort en krans med eteneller, hortensia och små torkade smultronmajskolvar bland annat. Sen är det faktiskt en liten aubergine också, den här orangea som ser ut som en chili. Vassvippor som är plockade nere vid sjön här. Wow. Lite nypon. Thank you.